och jag, vi skulle dra en dag ut på jack idag. Oj vad fulla vi var, vi satt på bussen in till stan och hinka pilska som satan. Tack och adjö, sen blev vi sittandes på gatan. Anders sprang omkring utav bilister till det sig, fråga fina fröken om hon kunde tänka sig ett ligg. Jag sa inte det min sann, men kom igen då lite grann. Nej, på den punkten var hon tydligen bestämd. Väl framme var det kö och vi var nära att få spö, när vi gled emellan lite lätt på vårt speciella sätt. Men in vi kom och det var nog Anders som han utstötade först. Jag lider så fruktansvärt av törst. Vi kedja fast oss vid en bar, vi ställde in ett kar av någonting med innehåll av alkohol. En timme senare sa någon tjänare och konstatera att vi fått vad vi tål. Ni ska ut, stick iväg, stick iväg. Fatta läget, ni stinker sprit. Era kläder ser ut som skit. Hallå, eran kväll är slut. Kom igen, kom igen. Rör på fläsket som ni har svinat ner. Ni får inte komma hit något mer. Anders och jag fattar inte vad han sa, den där tjomen som skrek. Anders trodde han var grek, men jag såg en bricka som glänste på hans bröst, så jag misstänkte att det där var ordningsvaktens röst. Dessutom var det kallt, men förut så var det varmt. Här var det något jag inte riktigt fick ihop. Anders sa något klokt, han måste haft sin smarta dag. Du, jag tror att vi blev utslängda. Min san, du har rätt, vilket jävla sätt, sa jag störd och förbannad på mannen i dräkt. Inte en chans att jag missar en dans med hunden där från Borås som stod i baren bredvid oss. Vi rullar över ett staket, genom bakvägen vi smet, ja vi plankar in på ordinärt manér. Men plötsligt stod han där, vår lille väktar militär, och sa nej, men vad är det jag ser? Vi ska fatta läget, ni stinker sprit. Era kläder ser ut som skit. Hallå, eran kväll är slut. Kom igen, kom igen. Rör på fläsket som ni har svinat ner. Vi får inte komma hit något mer. Ni ska